Mitt namn är Bubba Sonko, 22 år, kommer från Stockholm, Fisätra. Mitt namn är Brian Massa, jag är 20 år gammal. Jag kommer från Sverige, men har föräldrar från Uganda och Vitryssland. Jag bor i Rinkeby, är född i Stockholm. Metin Kaya, 19 år, bor i Risne, kurd från Turkiet. Jag började spela fotboll när jag var 8 år. På plan har jag position som forward. Jag började spela fotboll när jag var 5 år gammal och jag har fortsatt spela ända sedan dess. Jag spelar som yttermittfältare men kan även spela som forward. Jag anser att jag är bäst som forward eftersom jag gör mest mål då. Men jag funkar även på kanten då jag utmanar min spelare en mot en. Jag utnyttjar min snabbhet och min teknik. Jag började fotboll när jag var 4 år. Pappan tog mig till lokala klubben Risnie. Han ville att jag skulle spela fotboll och jag spelar som vänsterback. Det känns att det har varit en stor möjlighet för oss unga spelare att synas. Jag fick chansen att åka med till Holland där jag blev bland de nya spelarna som kommer få gå till Barca och vara med i den globala finalen. De som 16 som vinner får åka på en resa och möta olika lag som United och Juventus. Jag tror jag har lika stor chans som alla andra. Jag tror faktiskt mina chanser är stora. Vi är alla unga, alla är hungriga, så vad skulle stoppa mig liksom? Det är bara att gå dit och göra det jag är bäst på, så kommer det nog gå mig iväg. För mig är det viktigt med stil både på och utanför plan. På plan gillar jag att dra upp strumporna till knäna till exempel. Och utanför planen så är det viktigt med swag. Jag gillar att klä mig med stil. Visst är det kul att visa upp sig då och då. När man spelar så tänker man mycket på hur man sätter in tröjan i byxorna, hur man knyter skorna. För det ska ju se bra ut när andra filmar och tar kort liksom. Jag har varit Nike-ambassadör i över ett år nu. I början visste jag inte vad det innebar att vara en Nike-ambassadör. Men bara efter några veckor så fick jag se att det var något riktigt stort. Man får uppleva mycket. Många tror att det bara handlar om att representera Nike och få kläder och sådär. Men det är mycket mer än så. Man får dra på events, träffa framgångsrika personer, fotbollsspelare och allt möjligt. Man fick chansen att inspirera yngre. Man blev själv motiverad. Man har även blivit en förebild för många fotbollsspelare, de yngre fotbollsspelarna i sina trakter och andra ställen. Så att vara en Nike-ambassadör är något riktigt stort. Det är inte alla som kommer uppleva det, men jag som har upplevt det kan se det nu. Gerard. Samuel Eto'o. Cristiano Ronaldo. FC Barcelona. Arsenal. Liverpool. Premier League. Premier League. Premier League. Drake featuring Kanye West to Eminem. I want this shit forever. Mick Mill, welcome to my house party. Fernando Torres, gamla låt till Liverpool, fast mitt namn. It's a rap! Tåget! Peace!